Och som sagt, på startrakan då håller han nästan 90 grader innan han kastar in den i Parisområdet. Så att han inte är sån som åker och fesar fram till Parisen, för att han lägger rök hela banan runt. Och som sagt, är man showman ut i fingerspetsarna så är man. Så att det är som Rockstar Supran också, där han kastar runt så mycket det går här. Ja, tre stycken Toyota Supra den här helgen som driftar. Helt galet. Inte möjligt. Vi har Rockstar. Så vi vill Supra med Ines. Och som sagt, ingen vill vara tämst av de där tre. Alla tre vill ladda på lika jäkligt. Och det betyder ju stor, stor, stor show. Och tänker då under Brejsladden imorgon. Brejsladden imorgon på gatebil 2011. Där ska de verkligen göra upp om någonting också. Härligt ätning att vinna framförallt den här Brejsladden. Det är framförallt en väldigt, väldigt fin ära också.